Ja, då tar vi oss an en väldigt stor och viktig del i demokratins innehåll. Och det är den så kallade fria åsiktsbildningen. Att den svenska demokratin på något sätt kräver fri åsiktsbildning, det kan vi se redan i portalparagrafen som vi har pratat om innan. Regeringsformens portalparagraf, första kapitlet, första paragrafen. För där står det nämligen att den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning. Så vi ska prata nu om vad det betyder och vi ska koppla ihop det med begreppet opinionsfrihet. Alla medborgare är fria att skapa sig en åsikt och att ha en åsikt. Det är inte säkert att det alltid är samma sak. Att ha en åsikt är ju att vi har rätt att ha en åsikt, det är ju att ingen kan utöva påtryckningar på oss för att vi ska ändra den här åsikten på något sätt. Utan vi har rätt att ha åsikten i fråga. Så det offentliga får liksom inte försöka ändra min åsikt om någonting. Samma sak att ha möjlighet att skapa sig en åsikt. Ja, vi är fria då att på något sätt försöka, till exempel kommer vi se här, att inhämta information för att bygga upp en åsikt. Vi kanske behöver läsa på lite för att veta var vi egentligen står i en viss fråga. Och det blir också då en del i att skapa sin åsikt. Att faktiskt också så här som det står här, att vi är fria att uttrycka vår åsikt och försöka få andra att dela vår åsikt. Det vill säga, vi kan hjälpa varandra att skapa åsikter. Och vi är då både fria att på ett personligt plan skapa sig och ha åsikterna, men också att försöka få andra att tycka som en själv. Man pratar ju om opinionsbildning när det handlar om sånt, alltså att försöka skapa en opinion för någonting, försöka få andra att tycka som jag själv gör. Och för att garantera den fria åsiktsbildningen så regleras i regeringsformen så kallade opinionsfriheter. Så man kan säga att opinionsfriheterna garanterar fri åsiktsbildning. Så de hänger ihop de här två begreppen. Och då bara slänger jag in här nu hela andra kapitlet, första paragrafen i regeringsformen. Precis som den ser ut i lagtexten så pratar jag lite om den. För det är nämligen så att i andra kapitlet, första paragrafen, där har vi de så kallade opinionsfriheterna. De listas här, räknas upp här. Och då kan vi se att var och en är gentemot det allmänna tillförsäkrad, det vill säga utan att utsättas för påtryckningar från det offentliga gentemot det allmänna. Det är samma innebörd på det. Vi är då tillförsäkrade, det vill säga vi har rätt till yttrandefrihet, till exempel. Att vi i tal, skrift, på vilket sätt som helst egentligen har rätt att yttra vår åsikt. Och när vi pratar om yttrandefrihet i förhållande till andra kapitlet, första paragrafen, så handlar det om enskilda medborgares och grupper av medborgares yttrandefrihet. Yttrandefrihet för tryckta medier och för andra typer av medier regleras i tryckfrihetsförordningen respektive yttrandefrihetsgrundlagen. Och det kommer jag återkomma till lite kort sen. Så det här gäller då för medborgare helt enkelt, i allmänhet. Så yttrandefriheten är ju en mycket central del i detta. En annan central del är informationsfrihet. Att vi har, som jag sa innan, rätt att inhämta uppgifter och information. Vi kan alltså inte hindras av det offentliga från att ta del av uppgifter. Till exempel, staten får inte gå in och begränsa meningsutbytet på internet till exempel. Jag kommer såklart sen till att staten har möjlighet att göra vissa av de här sakerna genom att inskränka de här fri- och rättigheterna. För att det vet vi ju att man får ju till exempel inte säga vad man vill, yttrandefrihet. Det vill säga också att om ett internetforum till exempel sprider information som där vi har fått en begränsning av yttrandefriheten. Vi kommer till det sen. Det kan till exempel handla om hets mot folkgrupp. Ja, då kan man ju gå in och angripa just det som sägs på det forumet. Men i övrigt får man alltså inte
gå in och försöka tysta ner den allmänna debatten för att hindra människor att ta del av information. En annan viktig del är mötesfriheten som vi har här. Frihet att anordna och delta i sammankomster och liknande. Ja, jag kan sammankalla till ett möte för att diskutera kommunpolitiken här i Växjö till exempel. Eller jag kan sammankalla till ett möte för att diskutera huruvida jag tycker eller inte tycker att det ska vara olagligt att köra mot rött till exempel. Jag är fri att sammankalla vilket typ av möte jag vill utan att staten då på förhand går in och säger nej, det här mötet får inte äga rum. Sen kan man återigen där då gå in och titta på vad sägs i det här mötet? Vad gör vi? Ja, det kan ju, som vi kommer komma till, vara ett brott till exempel. Och då kan vi begränsas i just möjligheten att tala fritt på det här mötet. Men man kan inte hindra oss från att ha mötet som sådant. Demonstrationsfrihet, det är exakt samma sak där. Man kan inte hindra folk från att demonstrera. Med vissa inskränkningar som jag kommer till sen såklart. Man får inte demonstrera hur som helst, man får inte säga vad man vill och man måste ha tillstånd att demonstrera. Men som liksom demonstration som fenomen kan man inte förhindra eller förbjuda, utan man kan bara inskränka det på vissa lagliga sätt. Men vi är fria att demonstrera och det är en viktig del i opinionsfriheterna och därför också en viktig del i demokratin. Och det här aktualiseras ju ofta när man tänker på att vi inte alltid kanske tycker att, jag kanske inte alltid tycker att de demonstrationer som hålls är bra till innehållet. Så länge de håller sig inom lagens gränser så måste jag ju acceptera att i en demokrati så måste de få ha sina demonstrationer. Har man inte demonstrationer, har man inte rätt att demonstrera så inskränks ju både möjligheten att för en enskild individ skapa sin åsikt, men också att försöka få andra att dela samma åsikt som jag själv. Med föreningsfrihet avses att vi har rätt att starta olika typer av föreningar som kan driva typ intressefrågor för att få andra att tycka som vi själva. Ett typiskt exempel är ju politiska partier. Att vi har fri partibildning i Sverige betyder att man får starta ett parti som driver vilka frågor som helst. Återigen, de får inte driva frågor på ett sätt som strider mot lagen. Det kommer jag återkomma till, att det finns inskränkningar mot allt det här. Men att förbjuda partiet som sådant är inte tillåtet i svensk rätt idag, eftersom vi har föreningsfrihet. Sen kan man diskutera, som sagt var, om man tycker att det här är bra eller dåligt. Men som det ser ut just nu så är det det som är den svenska lagstiftningen utifrån grundlagen. Alla de här sakerna, ska jag säga också, hänger ihop med internationella regleringar kring saker och ting. Det finns FNs allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna till exempel och det är den europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna. Det finns EUs stadga finns det också, mycket som påminner om de här sakerna. Och det kommer jag nog prata lite mer om senare och det kan man också kolla upp själv att jämföra då i till exempel EU-konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna. Ja, kan vi hitta motsvarande grejer där och var kan vi hitta det i dem? Och hur formuleras det där? Och sen har vi den sista som heter religionsfrihet, det vill säga att vi är fritt att ensamma eller tillsammans med andra utöva vår religion. Och här kan jag säga redan nu att det är den enda av de här opinionsfriheterna som inte kan inskränkas. Det vill säga, religionsfriheten är absolut. Den är inte relativt något annat, utan religionsfriheten kan inte inskränkas. Vi har rätt att bekänna vår tro och tillhöra vilken tro vi vill. Ja, vi ska se om jag ska säga något mer om det just nu. Nej, men jag återkommer som sagt var till lite inskränkningar av de här opinionsfriheterna längre fram. Men som sådana så tror jag att vi kanske kan förstå både lite grann av dess innebörd, men också dess plats i demokratin.
Och redan här nu kan vi då se kanske att de bygger på varandra, precis som jag sa i inledningen här. Att, ja, har vi inte demonstrationsfrihet till exempel, så kanske vi inte heller kan säga att vi har yttrandefrihet. Vi måste ju ha något forum för att kunna yttra våra åsikter. Har vi inte informationsfrihet så kan vi inte bilda oss en uppfattning som vi sedan kan yttra. Har vi inte föreningsfrihet så kan vi inte liksom gå ihop i föreningar som vill driva frågor att bilda opinion kring och yttra sig om sina åsikter. Det var den fria åsiktsbildningen och opinionsfriheten här lite kort. Ni får gärna läsa på mer om var och en av de här såklart. Bra.